Ja, men det kommer fortsätta på samma bana som helgvädret nu under måndagen. Så det blir riktigt kallt. Det kan vara en del snöbyar längs ostkusten längst i söder. Så då Småland, kanske östra Skåne. Men längre norrut så avtar vinden. Snöbyarna minskar, det blir kallt och klart. Och du nämnde nederbörd nu på tisdag. Kan det påverka framkomlighet eller hur ser det ut? Ja, men det är ett nederbördsområde som kommer in här natt mot tisdag. Det kommer röra sig in söderifrån och röra sig norrut. Så det betyder att det kan bli problematiskt natt mot tisdag i norra Götaland, Svealand. Sen övergår det mer och mer i regn och blir lättare att köra. Men blickar vi längre norrut mot Dalarna och Jämtland så kan det nog bli jättemycket snö där under tisdagsdygnet. Det kommer säkert komma kanske ett par decimeter på sina håll. Och det blir ju, kan ju absolut bli stopp i trafiken. Har man inte vinterdäck så kommer det ju bli totalstopp i trafiken också. Så behöver man inte köra på tisdagsdygnet just i de här områdena, så kanske man ska fundera på att ta en annan väg eller köra en dag senare. För det här kommer smälta bort. Det blir varmare och varmare veckan ut sen. Och då kommer också snön smälta och det blir lättare att köra bil.